Där, nu kommer de. Va? Jag drar det här. Vad kriggar någon med någon? Ja. Ja, han dug. Kördasten. Han dug, ja. Har du massa ammo och sånt vill du ha? Jag ska bara ta den. Mm, tar du allt? Nej, jag vill inte ha. Vill inte ha. Jag tror inte du vill gå med. Lurar man ju halva livet på. Mm, jag vet. Ja, det var läckert lite. 15 flöar, jävla skit. Hur var du SMG-skott? Nej, jag har 535, tack nu. Okej. För att jag tar av dig innan, men det var jättesnällt. Nej, men jag har ingen SMG, alltså så, nu här. Jag Jaha, okej. Jag har satt den och kan assault. Det är så dåligt på att veta vilka som fastnar till vilka. Fy fan, det var två kvar. Skämtar du? Ja, det är det. Nu blir jag mer nervös, vad fan sa du det för? Nej, skoja. Nej, men det är ju så det är. Ja. Vad ska vi? Jag vet inte, Jimmy. Var det du? Det var du. Alltså jag tar medkit nu, jag har 85, jag måste. Jag blir rädd här. Måste ha fullt. Jag har 80, men jag tar inte min nu, för jag har bara en sen. Jaha. Jag vågar inte slösa. Jag har så bara en sen. Frågan är var de kommer från. Är du beredd? Ja. Oh, pangar då. Ja. Var är de, Jimmy? De är där. Där springer en. Och så ingen sniper. Nej, fick på 22. Ett skott, tror jag. Skämtar du? Ja. 33. Jag har starten. Han är död. Är han? Nej, snart. Där kom den andra. Han kommer närmare då. Vem? Hans polare? Vad fan är du? Ja. Oh, skjutit är han. Jag vet inte var hans polare är. Ja, han är nackt. Han är här så. Borta. Där. Den som lever. Ja. Nu kommer en rocket. Han bygger där hans polare. Men jag fan. Jag klirar han 33. Kom igen nu, Jimmy. Jag har inte tid att han ska bomba oss. Min kontroll dog. Ja, nej. Och nu är den tillbaka. Han är inne som styr. Han kommer ju dö i stormen. Ja. Mm. Ja, men varför ut? Hoppar han ut? Nej. Kan vi lägga en sån granat i han? Hoppar han iväg? Nej, jag sköt in. Nu kommer han upp. Jag fick en 40 med shotgun. Snyggt. Han är, vi vill ha mig. Kan se han. Har du rocket? Ja. Yeah. Var är han? Vet inte. Busken, helvete. Jag dör alltid när jag är buskar. Han är i busken, ja. Jag tror han är snygg, i busken. Snygg, Jimmy. Snygg vinsar. Bra jobbat. Ja, det var bra, ja. Riktig klapp där, ja. Nathan, ska jag inte hålla. När vi sa, nu fokuserar vi, så vann vi. Det var det vi gjorde. Fan vad snyggt du fick ändå alltså. Men fy fan du, att min kontroll dog där. Det var det, alltså det får inte hända alltså. Nej, det måste vara svettigt. Fy fan. Ja, bra jobbat. Tack detsamma. Tack detsamma.